stycken. Det började i minut nummer 21 då Marcus Rodén fick den här sista passningen av kaptenen Sokolovs i FC Daugava. Sedan går vi till andra halvlek, det var faktiskt 1-0. Och då är Solokovs kaptenen vänlig att göra självmål. Ja, här kommer man ju, får man det här kombinationsspelet och så är man het på bollen framför mål. Frislottningen som vi redan trodde skulle, i alla fall jag trodde skulle komma i den första halvleken. Den kom mellan minut nummer 60 och 70. Serie 0, Lasse Nilsson. Återigen ett bra avslut, återigen efter hörna. Och sen, ja, Rodéns 4-0 mål är ju en riktig dagens tjurkigaste. Ja, det är en grym prestation rent och sagt. Och det kommer från högersidan, Mischa Sackan Svensson. Men sen är det Rodén show här. Det är riktigt bra tekniskt nummer. Och så Bangura då, när klockan precis slagit om till 68 minuten. Och ja, Mischa Sackan som bryter in från högersidan och sen blir lite flipperspel och så behärskat sätter Bangura dit. Daugava, FC Daugava, fick faktiskt göra ett mål. Det var inhopparen Ibrahim Babatunde, nigerianen, som gjorde det på detta sätt. Fint framspelad utav Kovajovs, som vi berömde och som var fint med i hela matchen. Skapade lite oreda i alla fall, lite oreda. Så har vi 6-1. Vi har Victor Claesson där inne, va? Så var det. Ny variant på hörnan och den här gången kort och så står Dauga och tittar och så får man igen öppet mål. Och så skulle det också bli 7-1 genom mittbacken Sebastian Holmén. Vilket gör att det är bara en transportsäcka. Returen på tisdag i